Välkomna allihopa till en ny video på kanalen. Som ni vet så är jag Manchester United supporter för att Ibra är där. Och om ni följer United så vet ni att det går inte så bra för United i verkligheten. Vi spelar väldigt mycket lika och ja, det är på grund av Mourinhos taktik. Så idag ska vi göra någonting som är relaterat till Manchester United. Som ni ser här på skärmen så har jag tagit ut ett United-lag. Och jag har med mening tagit ut spelare jag aldrig har provat förut. För jag vill testa dem, som typ Lingard, Ashley Young, Timothy, hans silverkortet och Marcus Rojo. Och även Romero i mål. Så jag har tagit ut dem i mening. Och så hade jag tänkt att vi provar att spela i division 1 och se hur det går för detta United-lag. Kan vi spela bättre än Mourinho? Eller spelar vi sämre? Det får vi se. Då har vi äntligen hittat vår motståndare. Och han har... Vad är det här för lag? Någon form av hybrid. Oh, vad nära det är. Wow, vilket hopp, Smalling. Han flög upp. Lingard, vad gör Lingard här? Var det Herrera? Han skulle ju vara här. Oh my days, han dödade mig helt. Vi klarar oss. Jag undrar om han Romero är bra i mål. Ni vet redan vad jag tycker om De Gea som målvakt. Alltså i spelet. I verkligheten är han ju bra, men jag menar i spelet är han så dålig. Om ni frågar mig. Ska vi se, typisk Zlatan-inlägg som i verkligheten. Oh my days, den touchen. Lingard, kan du vinna den? Rooney, bomba in den. Vad nära det är, vänta. Bra. Vänta. Skjut, vilket läge. Det ska vara mål. Herrera, ser ni? Det är därför man inte ska spela Herrera. Där ska det vara på basposition egentligen. Ska jag prova Lingard? Mycket bra. Kom igen, ta den. Ja. Och så Rooney. Come on. Ah, det var ett bra inlägg ändå. Han hade hög fart. Så all credit till honom, Lingard. Fint. Fint. Till Rooney. Rooney! Nej men, åh! Han, Lingard har bra inlägg, men de är för nära målvakten. Men han kan inte promenera genom, jag hatar detta spelet sådär. Så gör man inte i verkligheten. Kom igen! Hur många gånger har vi brytit den och nu blir det mål, va? Jag blir så trött på sånt. Ja, Romero, mycket bra räddning. Nej, ni låter inte Lingard springa. Nu! Bra Lingard! Jag gillar Lingard än så länge. Passa in den! Zlatan! Lingard är riktigt bra där på högerkanten. Wow, mycket bra gjort. Kolla, Lingard springer på kanten. Stenhårt pass till Zlatan. Riktigt bra. Jag måste säga, Lingard är imponerande. Det måste jag säga. Vänta. Mitten. Till Zlatan. Vilken pass av Rooney. Det där var helt fantastiskt, Rooney. Ska vi prova Ashley Young? Vad är... Alltså, jag är hemskt ledsen. Det där var det sämsta målet jag har gjort, alltså. Den spelaren bara stod still. Han måste vara riktigt sur. I'm so sorry. Det var Rooneys pass igen. Vad är det? Han har två spelare framför mig. Och ingen av dem går på bollen. Och målvakten bara står still och han gör inte heller någonting. Jag ber bara om ursäkt för det som hände. Så, andra halvlek börjar. Jag har gjort ett byte. Herrera ut, Pogba in. Rojos passningar är jättebra. Mycket fint. Wow, Ibra. Fint gjort. Vi är med den. Vilket spel det är vi har. Oh my days. Det där var fel gjort. Bra, Ashley Young. Han gick tillbaka av sig själv. Och vann tillbaka bollen. Där då, fint till Ashley Young. Får se vad du kan göra, Ashley Young. Till Zlatan. Zlatan! 3-0! Våra yttrar är riktigt bra. Både Ashley Young och Jesse Lingard. Vilket fantastiskt jobb de gör. Jag trodde faktiskt att de skulle vara sämst. Som ni kan se, 8,9, 9,4 i matchbetyg. Jag tycker ni borde prova dem, för jag tyckte de var fantastiskt bra. Ja, vår första vinst också i division 1. Så jag tycker vi hoppar in i andra matchen. Då tycker jag vi hoppar in i andra matchen. Jag har gjort ett byte. Jag gillar inte Herrera alls. Så jag sätter Pogba där istället. Och jag tycker Jesse Lingard och Ashley Young, de är imponerade. Så de får spela kvar. Och ja, vi kör. Då ska vi se. Motståndare nummer 2. Och han har, wow, han har ett bra, vad är det, Bundesliga-lag.
rensar vi. Vi är bort med den! Oh my days! Vi klarade oss. Pallade inte få ett mål direkt. Inte när vi hade så bra första match. Oh my days. Nej, oh vilken tackling. Mycket bra försvar United. Kom igen Lingard. Imponera som du gjorde förra matchen. Kom igen, stoppa Alaba. Du är väl bättre än Alaba. Ja, nu kör vi. Ja, Pogba med långskott. Zebra tar returen. Oh, vår första chans i matchen. Nej men, han går igenom hela mitt lag. Kom igen Romero, du har inte släppt in ett mål ännu. Håll nollan. Nej, Fosu. Nej men, vilken målvakt du är Romero. Fantastiskt bra gjort. Han håller fortfarande nollan Romero. Var det? Jag kan inte välja Fosu. Åh, nej, nej. Det var en block va? Erik Bailly och Smalley har varit riktigt bra i försvaret. Vi på andra sidan får inte någonting. Bra, Zlatan. Åh, vad nära det är. Vi har sån otur. Ja då. Till Zlatan. Zlatan. Choppa här. Åh, vad nära det är. Lite för mycket, eller? Jag måste passa. Kapa honom. Nej, jag fick mig. Ups. Gult, ja. Det såg ut som han skulle ta ut rött. Han blev sån aggressiv. Alltså Rojo och hans passningar är fantastiska. Jag måste säga det. Gör ett inlägg. Är det någon där? Nej. Vi tar alltså in Mkhitaryan och Martial i andra halvlek. Det där är inte bra. Det där är inte bra. Oh, det där kunde lika gärna varit ett mål. Det blev inte ens en hörna, så det betyder att han nickade ut den. Vi spelar bra, men vi har inte fått chanser. Det är det. Så vi har typ noll chanser på mål eller någonting. Eller överhuvudtaget. Zlatan, kriga! Okej, vänta. Vänta. Mkhitaryan. Skott, fint. Och skott! Åh, vår första läge kom där. Ja, fint. Alltså, jag älskar Lingards löpningar. Zlatan, snälla! Ja, skott! Nej. Ja, Bailly. Din snabbhet räddade mig. Kom igen, 90 minuter. Jag känner på mig. Vi kan göra mål. Om Mkhitaryan kan bara få iväg bollen. Skjut! Oh, vilket slut det hade varit. Om vi fick ett mål där. Jag tror inte vi gör mål här. Men ja. Oh my days. Retur. Lingard! Det tog slut där. För den här episoden så måste jag säga Jesse Lingard, Romero och Rojo. Dessa tre spelare var riktigt, riktigt bra och jag tycker ni borde prova dem. Jag rekommenderar det starkt. Om ni gör det så låt mig veta i kommentarerna vad ni tycker om de spelarna. Om ni tycker de är sämst, skriv det då i kommentarerna. Om de är bra, skriv det. Jag vill gärna veta. Det var allt för den här videon och hoppas ni tyckte om det. Jag vet att jag inte lägger ut mycket videos, men jag gör så gott jag kan med den tiden jag har. Och även nästa video kommer förmodligen vara där jag spelar mot er. Så håll utkik på Twitter så kommer jag plocka ut när jag väl skriver där så kommer jag plocka ut de typ första som skriver tillbaka. Och så kommer det bli en video på det, så jag hoppas ni ser fram emot det. Så följ mig på Twitter om ni vill ha en chans att spela mot mig. Så hoppas jag att ni får en trevlig påsk. Och ja, vi syns alltså i nästa video. Ha det gött allihopa.